Hejsan, Tobbe här. Jag kunde tyvärr inte spela in en video igår för jag hade inget internet så det gick inte. Och sen kom hem sent i natt så jag inte så där. Jag var inte med på börsen igår så jag har inte riktigt den här riktiga känslan för det kan jag säga. Men lite kort vad man kan se i diagrammen åtminstone. Så kan vi konstatera att på S&P 500 på den amerikanska börsen så kan vi ju se att den stängde på plus minus noll. Lite uppåt på Nasdaq och lite neråt på Dow Jones. Det vi kan konstatera är att volymerna på i princip alla världens börser. om jag låter tyst så är det för att familjen sover. I alla fall så kan vi konstatera att det är extremt låga volymer på de flesta börser för tillfället. Titta på S&P 500 i 10 minuters upplösning så kan vi konstatera att kursen rörde sig mellan 14.06 och 13.99, alltså 7 ynka punkter under hela dagen, vilket ju i princip inte är någonting. Avståndet ner till MA200, alltså 200 perioders medelvärde, är fortfarande enligt mitt sätt att se det lite väl stort. Det innebär att det är lite för stor spänning här. Och det borde leda till en rekyl ner mot någon av de närmaste stödområdena eller till 20 dagars medelvärde eller någonting att titta på dagsgrafen. Sen om det blir så och när det sker, det vet vi inte riktigt. Men det vi kan konstatera det är att vi åtminstone har en negativ divergens. Vi kan se att den här toppen som är här i prisgrafen hade en högre topp i rate of change. Alltså hastigheten och uppgångstakten var kraftigare då. Och vi ser ju här också att det är väldigt små kursstaplar som slickar den övre stigande motståndslinjen i den här formationen. Vi befinner oss uppe i ett helt kluster av motstånd där 14.22 årshögsta naturligtvis är den viktigaste nivån då. Borde få en nedgång. I och för sig så tror jag att den här nivån kommer tas ut. Ett ganska positivt sentiment åtminstone tillfället då. Och så länge inte kursen punkterar någon av de här viktiga stödområdena eller framförallt 200 dagars medelvärde så letar vi efter köptillfällen. Så att den här nivån skulle punktera så tycker jag att vi parkerar indexet på avbytarbänken tills nivån här nere över 1267 i så fall har punkterat. Så då ska vi börja leta efter negativa positioner. Så ser det åtminstone ut på S&P 500. Tittar vi då på OMX istället så gör vi likadant. Ni som är intresserade av vad jag gjorde, ni kan se det på slutet. Jag behöver inte lägga in det nu för det är inget viktigt. Men jag kan lägga in det på slutet bara för att visa vad jag var igår. Tittar vi i 10-minutersgrafen i OMX så kan vi konstatera att vi fick ett gap upp på typ vad nu kan vara 0,4-0,5%. Och sen så täpptes gapet till och kursen var nere och vände vid stödnivån här kring 1075. Det har också 200 perioders medelvärde i den här upplösningen mött upp. Och sen var det lite skvalpigt fram till på eftermiddagen då. Då köparna kom tillbaka och fick till en stängning som var åtminstone upp på plus. Stängningen 1084 motsvarande uppgång på 0,3% ungefär. Indexet befinner sig, även OMX befinner sig i de flesta upplösningar ganska långt ifrån 200 dagars eller 200 perioders medelvärde. Om vi tittar i dagsgrafen skulle jag gjort. Så, här har vi dagsgrafen. Samtidigt så är den här kursstoppen då med en lång svans på nedsidan ganska positiv. Men å andra sidan i den negativa vågskålen så har vi ju då en gummisnodd som börjar bli hårt spänd på ovansidan. Och vi har dessutom en negativ divergens även i dagsgrafen på OMXS30. Det borde, och sen som ni ser här, det är extremt låga volymer. Om vi tittar på
volymen på OMX så kan vi konstatera att den igår var över 30% lägre. Alltså än det dagliga snittet för de sista 3 månaderna. Dess extremt låga volymer, 7,8 miljarder aktier omsattes. Det är bara en dag i augusti som det har varit lägre. Och det var väl den precis i början på augusti. Så extremt låga volymer, det innebär att det är en negativ volymbalans i samband med uppgångsfaserna. Och en negativ volymbalans och tilltagande divergenser brukar vara en indikation på att vi ska ner. Ner kanske mot 20 dagars medelvärde eller golvet i kanalen eller någon av de här stödnivåerna då. Men vi ska inte navigera för nedgång eftersom den långa trenden är positiv. Vi är på väg att få, som vi ser här, så hade vi i slutet på juni, början på juli, så hade vi ett dödskors, dock med MA200 lutande uppåt. Nu är vi på väg att eliminera det här dödskorset med ett gyllene kors, som innebär ett äkta gyllene kors där både MA200 och MA50 lutar uppåt när 50 dagars medelvärde skär upp genom MA200. Och det här brukar åtminstone rent statistiskt brukar det här förstärka den positiva trenden ännu mer. Om den förstärker trenden så mycket så att dels årshögsta nivån här uppe vid 11,27 utmanas och kanske till och med kan skapa förutsättningar för att ta ut den här långsiktigt fallande motståndslinjen så att vi kan nå förra årets högsta vid 11,77 eller 11,83 här uppe. Det återstår att se. Och då kommer vi ju i ett... Skulle det ske att de här nivåerna tas ut så kommer vi i ett väldigt intressant läge, för då kommer ju den här långsiktiga triangelliknande formationen i så fall att få, då kommer vi i så fall ha fått ett utbrott från den här fallande motståndslinjen som har gällt sedan början på år 2000 då. Och det kan ju ge förutsättningar för en kanske en långsiktig uppgångsfas. På samma sätt är det ju om vi skulle bryta den här nivån. Då kanske vi får förutsättningar för ett väldigt brant kursfall. Vilket det blir är det fina att det får vi snart veta. För det ser vi när nivån närmar sig. Om det bryter ut uppåt eller neråt. Innan dess så agerar vi bara efter det vi ser i diagrammet. Och det vi ser i diagrammet är att vi befinner oss i positiva trender. Både på lång och på kort sikt. Och inga kritiska stödnivåer är än så länge punkterade, och då ska vi ju naturligtvis agera köpare när vi ser positiva omslag kring de här nivåerna då. Det var det om OMX. Om vi då istället tar en titt på vad som händer idag, så kan vi konstatera att det kommer en del statistik. Inga direkta kioskvältare som jag i alla fall har sett hittills, utan jag förväntar mig ganska små rörelser. Ska jag ha någon marknadstro så är det väl i så fall att i och med att vi är så högt upp i den här stigande kanalen och i och med att köparna inte vågar, och det är inte så konstigt att ta nya köppositioner här när man vet att det med stor sannolikhet är en rekyl i antagande. Det är inte så märkligt att man inte vill göra det. Så jag tror nu på att vi kan räkna med fallande kurser inom de närmaste dagarna. Kanske redan i en början, redan idag. Ja, det var väl vad jag hade. Ni som är intresserade, ni som struntar i vad jag gjorde igår, ni kan bara klippa av nu, och ni som tycker det är intressant, ni ska få se det nu. Det här gjorde jag igår. Så himla fräckt. Och vilken helt sagolik, fantastiskt trevlig båt. Det var det. Ett skäligt, definitivt ett befogat avbrott i tradingen. Ha det bra. Tack, hej.